Hej och välkommen till Vepars Garage. Idag ska vi montera en blåtandsadapter i den här V70 från 2012. Och det vi ska göra då är att ersätta själva AUX-uttaget med en liten blåtandsdongel istället. Så det vi behöver för att göra där då, det är att komma åt på baksidan av själva AUX-uttaget och även hitta en strömkälla med 12 volt. På de här modellerna då finns det ju färdigt då i själva armstödet. Så vi ska ta och koppla in den där då och så kör vi igång på en gång. Så då börjar vi med att lossa på den här panelen här då. Och det gör man genom att ta tag i sidorna här och dra rakt bakåt då. Så släpper hela den här då. Och den sitter ju vikt över kanten på den inre plasten här. Och sen då är det bra att ha en liten plattmejsel. Och så har du 2 stycken spärrar då i det här mellanrummet. Du viker ner den och så trycker du samtidigt ut hela den här ramen då. Ser ni de här då? Man kommer åt, trycker ner där, så släpper den. Och eftersom vi har AUX-uttaget då som sitter på insidan här, så får man stoppa in händerna här då och ta tag i det kontaktstycket. Och så har du en liten spärr här då som du trycker på för att få ut det. Och då har vi det löst. Ja, då är det dags att vi ska hitta ström till adaptern. Och då kan vi göra så att vi har en multimeter här. Jag vet inte vad det läget heter. Men det är när det har ett läge här som gör att när de här två möts så piper den. När den sluter kretsen så piper det. Och då kan vi göra så att vi stoppar in då den här lilla piggen på den här genom höljet. För här kommer vi ändå sätta strömtjuvarna sen. Så vi sätter in den där, och det här är ju den jag hoppas på ska vara jord, för dels är det ju den mörkare kabeln och den går ju upp till, jag har känt att den går upp till 12 voltsuttaget, och jag vet ju att jord är ju det ytterhöljet på 12 voltsuttaget. Så om vi lägger den här så har vi ett pip då, för då slutar den cirkeln. Så då vet vi att det där är jord och det där är plus då. Och då kan vi ändå, när vi har multimetern framme, slå igång tändningen. Då har vi tändningen igång. Så ställer vi om. Så har vi multimetern på 12 volts läge. Så har vi plussen här inne i mitten. Och jord här då. Och då har vi 12 volt här. Ja, 1186. Och då vet vi att det har, att säkringen är hel och att vi har matning hit då. Så då kan vi koppla in strömmen där då. Och först slå av tändningen då så att det inte är ström på. Och med de här strömtjuvarna funkar det så att det tar ju den hela kabeln. Den har åkt ner lite, så kan vi dela först på kablarna lite här så vi får lite mer utrymme att röra oss på. Nu har vi då den här strömtjuven, drar den runt där så att den hamnar i spår. Sen har vi röd där då till plus. Stoppar in den och så ska vi ta och klämma ihop den här. Och sen kan vi stänga den här. Så, och så har vi den andra här då till jorden. Sådär, då är det bara ett steg kvar då. Det är ju att sätta in kontakten här då från AUX-uttaget. Så. Och så kan vi stoppa in det här då och gömma det inuti. Så. Och så ska vi bara tillbaka med panelen här.
Då tar du den här inre då, plastdelen, och sätter den direkt över den här. Och så se till att de här hamnar i position. Klickar den ihop. Och sen bara skjuta in den här. Det som är bra att tänka på det är att den spelar upp all musik. Och bilen tror ju fortfarande att det här är en AUX-kabel då som är inkopplad. Så du kan ju inte byta stereo eller låt på ratten. Men du kan ju höja och sänka som vanligt på ratten och sådär. Så då är allting klart då för att testa den här. Och då behöver vi slå på tändningen så att 12 volt-uttaget då får ström. Och så ansluter vi till den här. Och den heter just nu då VHM 314. Så ansluter till den och så kan man spela identifikationsnummer. Jävligt snygg grabb. Och blåtandsadaptern köper du på vpart.se. Länk till den hittar du i beskrivningen. Tack för att titta. Ha en bra dag.